två mickar. Jag känner mig som så här amerikanska presidenten här nu. Räcker med en, tror jag. Roligt att vara här, hörni, i Timrå på LP-möte. Och kul att se era glada ansikten. Innan vi gör någonting mer så tänkte jag också be en bön om jag får. Och det får jag, tror jag. Eller hur? Ja. Härligt. Så Herre, vi tackar dig för att vi får komma inför dig. Vi tackar dig för att du är här med din ande. Vi tackar dig för att du vill röra vid våra hjärtan, Herre. Röra vid våra liv den här stunden. Tack för att vi lyfter av bördor som vi har kommit hit med, Herre. Tack för att du är expert på att lyfta av bördor, Jesus. Tack för att du är expert på att ge oss frid och ro i själen. När vi mest av allt behöver det, Herre. Tack för att du är expert på att förlåta våra synder, Herre. Rena våra samveten, Herre. Och fylla oss med glädje. Vi tackar dig för att du är densamme idag som du alltid har varit, Herre. Att du inte förändras. Och jag tackar dig för att vi just nu får öppna våra hjärtan för dig, Herre. Öppna våra hjärtan för att ta emot av allt det goda som du vill ge oss ikväll, Herre. Jag ber att ingen ska sitta här med ett stängt hjärta. Utan jag ber att du ska öppna våra hjärtan, Herre. Låt dem stå på vid gavel för din ande. På vid gavel för ditt ord, Herre. I Jesu Kristi Nazarens namn. Amen. Kom som du vill, eller kom om du vill. Sjöng de här. Och vem är det man får komma till? Och det är till Jesus man får komma. När jag var 19 år gammal, det är 11 år sedan nu, så kom jag till Jesus efter att han hade dragit i mig en ganska lång tid faktiskt. För det är så här, Bibeln säger att ingen av oss kan komma till Gud om inte han först drar i oss. Ingen av oss skulle inte ens kanske ha någon tanke på Gud om det inte vore så att han tänkte på oss först. Och det är en ganska skön tanke att varje gång du tänker på Gud så beror det på att han har tänkt på dig först. Han tänker på dig och han vill dra dig närmare sig själv. Jag var en sån där lite motsträvig typ. Jag höll på att sätta hälarna i marken och streta mot Gud i faktiskt 6 års tid innan jag gav mig. Från att jag upplevde att han först började dra i mitt hjärta att jag skulle komma till honom. Jag hade alla möjliga ursäkter och tänkte att framförallt var det rädsla faktiskt. Rädsla för vad människor skulle tycka och tänka om mig. Som hindrade mig. Som gjorde att jag satte hälarna i marken och försökte spjärna emot så mycket jag kunde. Men han vann. Och det är jag glad för. När jag var 19 som sagt, då fick jag kapitulera. Då kom jag till honom och fick uppleva den här friden, den här glädjen, den här relationen som man kan få ha med Gud, som är det bästa som finns. Varför är det det bästa som finns? Jo, det är för att det är det som du och jag är skapade för. Vi är skapade för gemenskap med Gud. Och så länge du inte har gemenskap med Gud är det någonting i ditt hjärta som saknas. Det finns ett hål där som bara Gud kan fylla upp. Och när människor inte har Gud där, då försöker man att hälla in alla möjliga andra saker i det där hålet för att fylla upp det. Och det kan vara olika grejer. Vissa människor, de satsar på karriär och pengar och status och berömmelse. Andra människor försöker hälla ner alkohol eller droger eller andra saker i det där hålet. Och det blir liksom kanske små korta kickar, men det blir väldigt tomt. Det lämnar mer tomhet efter sig än det var där från början. Och det är därför att det enda som kan fylla ut det där tomrummet är Gud. Vi är skapade för gemenskap med honom. Så när Gud inbjuder dig och mig och säger så här, kom om du vill. Då är det så att du får komma. Han vill att du ska komma. Han har gjort allting klart för att du ska få komma till honom.
Det är bara din vilja det hänger på. Vill du ha med Gud att göra? Vill du få leva i gemenskap med honom och uppleva det som bara han kan ge dig? För en sak vill jag göra väldigt klart för er här. Gud står inte med någon kravlista och säger så här: bara ni som uppfyller det här och det här och det här och det här och det här, ni får komma. Så gör inte Gud. Du kan inte skylla på det. Att men Gud vill nog inte ha mig. Därför att jag har gjort så här och jag har gjort så. Jag tycker så här. Vet du, det där är bara bortförklaringar. Det är ursäkter vi har. Vi tänker att Gud är på ett visst sätt. Och så tror vi att han har någon kravlista så. Men det har han inte. Gud vill ha med dig att göra. Gud blev människa. Tog på sig din synd och min synd och hela världens synd. Gick igenom en av de värsta avrättningsmetoder du kan tänka dig. Korsfästelse. En romersk korsfästelse som drog ut på flera timmar innan man var död. För din skull. Det är klart han vill ha med dig att göra. Och tro inte att du är något undantag. Ja, men Gud vill nog ha med alla att göra utom just mig. Nej, han vill ha med alla att göra och alla inkluderar dig. Han vill att du ska komma till honom. För han står med öppna armar och han kan ge dig frid. Han kan lyfta av dig bördor som du bär på. Jesus säger så här: kom till mig alla ni som arbetar och är tyngda av bördor, så ska jag ge er vila för era själar. Om det är någonting som jag tror att människor idag strävar efter eller skulle vilja ha, så är det vila för själen. Den går ofta på högvarv. Alla möjliga olika typer av människor i alla möjliga olika samhällsklasser söker efter vila för själen. Det är massa olika saker som kan vara orsaken till att vi är stressade eller att vi inte har ro eller att vi är rastlösa. Men Jesus säger att han kan ge oss vila för själen. Vi kan få komma till honom. Och som jag bad här i början, han är expert på att lyfta av dina bördor. Han är expert att ta hand om dina problem. Och han är expert på att förlåta synder. Han är expert på att upprätta människor som du och jag. Frälsning, det är Guds idé. Det är inte kyrkan som har hittat på det. Det är inte någon människa som har hittat på att man kan bli frälst och att man kan komma till Gud och bli en kristen. Det är Gud som har hittat på det här med att bli frälst. Därför att han älskar dig. Och därför att han vill ha med dig att göra. När Jesus gick här på jorden så står det att han var full av medlidande. När han såg människorna så fylldes han av medlidande med dem. Och jag upplevde här när jag satt och bara småbad lite grann medan vi sjöng här, att jag tror att Jesus vill hälsa till någon eller några av er lite extra sådär. Han har medlidande med dig. Han är fylld av medlidande. Och att komma till Jesus, det är som att komma och få en stor, varm, kärleksfull kram. Bli omsluten av kärlek. Och få uppleva, här finns det någon som verkligen bryr sig om mig, som verkligen vet hur jag har det. Han ser rakt igenom dina ursäkter dock, det måste du vara medveten om. Han ser rakt igenom alla fasader, alla barriärer, allt som du har byggt upp för att försöka skylla det som har gått snett i ditt liv på någon annan eller på Gud eller på din fru eller dina föräldrar. Han ser rakt igenom allt det där. Men han älskar dig ändå. Och han vill befria dig från allt det där som tynger ner. Och alla de där
barriärerna som du kanske har byggt upp i ditt liv, som egentligen håller både Gud och andra människor på avstånd. Men Jesus är expert på att se rakt igenom oss och älska oss mitt i det där, och så sträcka ut en hand och lyfta oss upp och sätta oss på fast mark. David i Saltaren, han ber så här att han prisar Gud, han tackar Gud för att han har hört hans rop på hjälp. Han har dragit honom upp ur dyn och ställt honom på fast mark, så att han har en klippa under sina fötter. Och att Gud har lagt en lovsång i hans mun. Det är precis det Jesus vill göra med oss. Han vill dra oss upp ur dyn, ur skiten. Han vill ställa oss på fast mark. Och så vill han lägga ner en glädje, en tacksägelse, en lovsång i ditt hjärta. Det är vad det är att bli en kristen. Det är något Gud gör i dig och mig. Det är inte vi som ska bli religiösa, det är inte vi som ska bli duktiga, det är inte vi som ska ta på oss någon gloria och säga halleluja en gång i kvarten eller någonting sånt där. Utan det handlar om ett verk som Jesus, och bara Jesus, kan göra i ditt hjärta. Ett mirakel det handlar om, som han sträcker ut till oss. Så att bli en kristen och allt sånt där, det handlar liksom inte om din och min prestation eller något yttre som vi tar på oss för att passa in i vissa sociala sammanhang. Det handlar om ett mirakel. Wow. Som du kan få vara med om. Där ditt hjärta blir förvandlat av Gud själv. Missa inte det för allt i världen. Det slutar ju inte med det heller. Det fortsätter med ett fantastiskt liv tillsammans med Jesus i hans närhet, där den här förvandlingen får fortgå på och liksom fortsätta hela mitt liv. Och där jag får lära känna honom mer och mer för varje stund som går. Det är vad det kristna livet handlar om. En personlig, intim relation med Jesus. Jag vill läsa ett bibelord här från Galaterbrevet kapitel 5. Och då skriver Paulus så här, den gamle gode Paulus, ni vet. Ni är kallade till frihet, bröder. Men det där ordet på grekiska, adelfoi, det kan innefatta både manliga och kvinnliga bröder, så att säga, syskon. Så ni är kallade till frihet, bröder och systrar, kan man säga. Låt bara inte den friheten ge köttet något tillfälle. Vad är köttet då för någonting? Det är ett sånt där kristianesiskt konstigt ord. Det betyder inte den där steken du åt till middag idag. Eller något sånt där. Utan köttet, när Paulus talar om det, så handlar det om den där delen i oss som inte vill ha med Gud att göra. Det handlar om den där delen i oss som är lite upprorisk. Och som kanske sitter och på såna här sammanhang sitter och det liksom skaver lite grann. Det handlar om den där delen som vill synda och inte förstår att det är bara destruktivt för oss själva. Den där delen som strävar emot Gud. Ni vet, jag sa att jag satte hälarna i marken och strävade emot. Det var mitt kött som gjorde det. Så köttet i Bibeln, det är allt det där av dig och mig, den syndiga naturen, den del av oss som inte vill ha med Gud att göra. Och då säger han så här, ni är kallade till frihet, men låt inte den friheten ge köttet något tillfälle, utan tjäna varandra i kärlek. Hela lagen uppfylls i ett enda budord: du ska älska din nästa som dig själv. Men om ni biter och sliter i varandra, se då till att ni inte slukar varandra. Vad jag vill säga är detta: vandra i anden, så gör ni inte vad köttet begär. Köttet söker det som är emot anden, och anden söker det som är emot köttet. De två strider mot varandra, så att ni inte kan göra det ni vill. Men om ni leds av anden, står ni inte under lagen. Köttets gärningar är uppenbara, säger Paulus. Det är sexuell omoral, orenhet, orgier, avgudadyrkan, okkultism,
fientlighet, gräl, avund, vredesutbrott, själviskhet, splittringar, irrläror, illvilja, fylleri, vilda fester och annat sånt. Jag säger det i förväg vad jag redan har sagt. De som lever så ska inte ärva Guds rike. Men andens frukt däremot är kärlek, glädje, frid, tålamod, godhet, vänlighet, trohet, mildhet och självbehärskning. Sådant är lagen inte emot. De som tillhör Kristus Jesus har korsfäst sitt kött med dess lidelser och begär. Om vi har liv genom anden, låt oss då också följa anden. Det var ett litet långt stycke här, men jag hoppas ni hängde med. Alltså, vad är det han säger? Jo, ni. Och nu är du med i det här. Peka på dig själv och säg jag. Jag. Precis. Är kallad till frihet. Vilken typ av frihet är det då som Gud har kallat dig till? Jo, för det första så är det en frihet ifrån det Bibeln kallar för lagen. Lagen är god och helig och rätt och riktig på alla sätt. Det är vad Gud har sagt genom Bibeln om hur vi ska leva, vad som är rätt och fel. Men den här lagen blev för många, speciellt i Gamla testamentet och för de judar som levde under Jesus, det blev en väldig press på människorna. En yttre press som man skulle leva upp till. Och de flesta människor, i alla fall alla som var ärliga, de insåg att det här kan inte jag leva upp till. Det här klarar inte jag av. Jag kan inte leva helt och hållet som Gud vill. Jag syndar. Jag gör fel. Jag är självisk. Jag gör saker jag skäms för. Och ibland så kanske ännu värre. Jag kanske inte ens skäms för de sakerna som jag borde skämmas för. Och det här är någonting som jag tror att alla människor, eller jag vet att alla människor, om man bara är ärlig med sig själv, kan uppleva. Jag kan inte leva upp till det jag borde. Har ni känt så någon gång? Jag tror att alla som är ärliga inser det. Jag kan inte leva upp till det jag borde leva upp till. Och det beror ju på att synden har kommit in i våra liv. Men Paulus säger här, och Bibeln säger på många sätt, i och med det Jesus har gjort för oss så är vi fria från lagen. Vi är fria från att försöka behaga Gud eller leva upp till någon slags standard vi inte klarar av. Vi är fria från den pressen. Att i egen kraft försöka behaga Gud eller i egen kraft försöka leva så som vi vet att vi borde leva. Det har Jesus befriat oss från när han dog på korset. Det är ganska bra. Det är väldigt skönt. Att jag får komma till Gud precis som jag är. Jesus har burit all synd, allting på sig. Och därför kan jag få förlåtelse. Och den förlåtelsen bygger inte på hur duktig jag är, utan den bygger på hur duktig Jesus var. Den bygger inte på vad jag gör, den bygger på vad han har gjort för mig. För 2000 år sedan. Amen. Amen. Och det här är någonting fantastiskt som Gud vill att du och jag ska få uppleva. Friheten från den här pressen. Och för judarna på Jesu tid så var det ju väldigt mycket, det var moselag, det var religiösa föreskrifter och allting. Det kan ju vara andra saker idag som vi försöker leva upp till. Som blir en lag för oss. Men som Jesus vill befria oss ifrån. Som Jesus vill befria dig ifrån. Olika ideal kanske. Som bara blir en press och en stress i våra liv. Men som Jesus vill komma in i ditt liv och han vill bryta udden av det där. Så att du får uppleva den här friheten. Att vara älskad precis som du är. Att bli mottagen, accepterad, förlåten precis som du är. Amen.
Amen. Men jag vill också lägga till att det är en frihet från synden. Det är inte en frihet för oss att leva precis hur som helst. Det är inte en frihet som ser liksom ut bara precis som liksom precis hur som helst. Utan Jesus befriar oss också från syndens makt. Han befriar oss från pressen att försöka behaga Gud och förtjäna hans kärlek genom att leva upp till en massa religiösa lagar. Men han befriar oss också från syndens makt att bedra oss och att bryta ner oss. Han säger ju här att köttets gärningar, alltså det här i mig som inte vill ha med Gud att göra och som vill synda och göra det som är fel, det är uppenbart, säger han. Och så rabblar han upp alla de här sakerna: sexuell omoral, orenhet, avgudadyrkan, okkultism och vredesutbrott och fylleri och vilda fester och allt möjligt. Och så säger han att, nej men så ska vi inte leva. Det är inte ett liv i frihet. Och jag tror att de flesta av oss här inne kanske förstår det. Att leva bara precis som ens egna liksom begär och impulser vill, det leder inte till frihet. Om ni har testat någon gång så kommer ni se att det leder inte till frihet. Det leder till mer bundenhet. Det leder till mer slaveri. Mer tomhet. Det var någon som sa så här att jag är ju fri att synda, men så fort jag syndar, då är jag ju inte fri längre. Eller hur? Så Jesus vill hjälpa dig och mig att övervinna det i våra liv som är destruktivt. Han vill hjälpa dig och mig att bli de han har skapat oss att vara. Och befria oss från syndens makt. Och det kan bara ske på ett sätt. Genom, som han säger här, den helige ande. Och vem är den helige ande? Jo, det är Guds närvaro. Det är Gud själv. Och när du tar emot Jesus, när du blir en kristen, då säger Bibeln att den helige ande kommer in i ditt liv också. Gud själv flyttar in här. Och eftersom Gud själv flyttar in i ditt liv, så kan han också ge dig kraften att övervinna negativa mönster och beteenden som du och jag bär på. Som jag sa förut, att bli kristen, det handlar liksom inte om vad du ska göra för Gud. Det handlar om vad Gud vill göra för dig. Och det här är en av de sakerna som han vill göra för dig. Han vill befria dig från det som är destruktivt. Han vill befria dig från det som håller dig tillbaka, från att kunna följa honom och älska honom fullt ut. Han vill befria dig från allt det som Bibeln kallar synd. Därför att hans ande i dig vill förvandla dig inifrån och ut. Han kanske inte börjar med de här uppenbara sakerna som alla andra människor ser och pekar på, det yttre. Han börjar där inne i hjärtat. Men det sker en förvandling, och förr eller senare så kommer den ut och syns på utsidan också. Om du låter honom göra det. Du låter honom förvandla dig. Och inte streta emot för mycket. Så Jesus kallar dig och mig till frihet, både från kraven och från pressen. Men han kallar dig också till frihet från synden och allt som är destruktivt i ditt och mitt liv. Det är som en väg som har två diken. Ett dike, det är att bli så här överdrivet religiös och bara att liksom tro att jag får det bra ställt med Gud för att jag följer massa regler och lagar och beter mig bra. Och det andra diket, det är att jag tänker att men eftersom Jesus älskar mig, då kan jag ju hålla på och precis, göra precis vad jag vill, för han kommer ju alltid förlåta. Båda två är lika fel. Det är diken. Alla bra vägar har två diken. Om de inte har diken, då blir det i alla fall ingen bra väg efter ett tag.
när det har regnat och hållit på ett tag. Men om det är en bra väg, då finns det två diken. Och det här är en väldigt bra väg, den har två diken. Men Gud vill att du ska vara mitt på vägen. Där han med sin ande får hjälpa dig att leva som han vill. Men det hänger inte på din prestation, utan det är han som gör det. Och du låter honom göra det, därför att du är överlåten till honom. Eftersom du litar på honom, du förtröstar på honom och hans godhet i ditt liv. För det tredje så är det en frihet att älska med den kärlek som Jesus ger. Paulus säger det här att tjäna varandra i kärlek. Hela lagen, allt det Gud kräver, det uppfylls egentligen, kan sammanfattas i ett enda bud. Och det är att älska din nästa som dig själv, säger han här. Och det är samma sak där. När Guds ande får komma in i ditt liv, då fylls du av Guds kärlek också. Bibeln säger att Guds kärlek är utgjuten i våra hjärtan genom den heliga ande som han har gett oss. Och tänk dig att du får vara liksom en behållare som går omkring och är fylld av Guds kärlek. Och nu ska jag befria er från en felaktig bild här. Guds kärlek är inte liksom någon så här socker, sött, lite gullig, gullrosa geléhjärtan och änglavinglar som fladdrar lite grann så där. Det är inte någon liten tjock bebis med någon pil i handen som skjuter hjärtan. Guds kärlek, den är våldsamt liksom offensiv. Guds kärlek, den är aktiv. Den liksom står inte stilla. Guds kärlek, den är beredd att gå i döden för oss. Och det ser vi ju med Jesus på korset. Så det är så här, Guds kärlek, den är mer som ett stormande hav än någon liten liksom stilla pöl så här. Och den kärleken vill han utgjuta, liksom hälla ut i ditt och mitt hjärta, så att vi är helt uppfyllda av den där kärleken, så vi kan inte hålla still, det måste ut. Tänk att du har ett hav liksom, stormande hav av Guds aktiva kärlek i dig. Det här vill ut. Och ett av tecknen på att du är fylld med Guds ande, det är att du känner det här. Det finns där. Du kanske inte vågar alla gånger, men det finns något som vill ut. Därför att Guds kärlek är aktiv i dig och mig. Och det finns en fantastisk frihet. Att bli fri från sig själv och sin själviskhet och egoism. Och bara få bli fri att älska på det sätt som Jesus först har älskat mig. Amen. På samma sätt som han har älskat dig, så kan du, eftersom hans kärlek finns i dig, älska andra. Och det är det livet som Gud kallar dig och mig till. Det är livet som är den där vägen. Det är att vandra i kärlek, fylld av Guds ande, i förtröstan på hans förmåga och inte på min egen. Det är det som är nyckeln här. Förtröstan på hans förmåga och inte min egen. Och för det fjärde så är det en frihet att vara ledd av Guds ande. Att vara ledd av Guds ande. Den helige ande är en person som vi kan få lära känna. Och som vill leda dig och mig genom livet. När man säger så här, vi ska följa Jesus. Har ni hört det i kyrkan någon gång? Det har ni säkert hört. Det hör vi ofta. Vi ska följa Jesus. Det är ju helt sant. Vi ska följa Jesus. Men hur gör vi det? Senast jag tittade i Bibeln så sitter ju han på Gud Faderns högra sida just nu och ber för oss. Men det var ju lätt för lärjungarna när han var ju här på jorden att följa honom då. Det var ju bara att ta rygg på honom då. Och gå. Eller hur? Det var inte så... Ja, det var säkert inte lätt heller, men på det sättet var det inte så svårt.
Det var ju att följa honom. De kunde se honom med sina fysiska ögon. Men sen när han har dött för våra synder, uppstått igen till livet, umgåtts 40 dagar med sina lärjungar, då stack ju han upp till himlen igen. Men, säger han, det är bäst för er att jag sticker. För om jag går, då kan jag sen hälla ut den helige ande över er. Och det är bättre. Vad innebär det att följa Jesus idag? Jo, det är samma sak, vill jag påstå, som att låta sig ledas av Guds ande. Om du låter Guds ande, om du är en kristen så har du Guds ande i dig. Om du låter Guds ande leda dig, då följer du Jesus. Han var ledd av anden. Och han kallar dig och mig att ledas av den helige ande. Och nu kanske en del av er tänker, men hur är hela världen? Nu blev det väldigt flummigt här på slutet. Den där helige ande, vem är han ens? Och hur i hela världen ska jag kunna följa honom? Och då ska jag säga så här. Om det liksom är så att du inte alls tycker att det där verkar eller du tycker att det där verkar lite knepigt, ja, men fokusera på Jesus i första hand då. Kom till honom, låt han få göra det här verket i dig. Börja umgås med honom och lära känna honom. Men sen vill jag bara säga också, det finns ett liv med den helige ande också. Och den helige ande är lika mycket en person som Jesus är. Och du kan faktiskt få lära känna honom. Du kan kliva upp varje morgon och säga så här, men god morgon helige ande. Vad har du tänkt att vi ska göra idag? Och så vill han faktiskt tala till dig. Och leda dig. Och oftast fungerar det så här med den helige ande. Att han ger dig maningar, tankar i ditt inre. Gå. Uppmuntra den personen där. Ta och be för den där människan där borta. Eller så kanske det är till dig själv. Jag älskar dig Simon. Säg så här. Ja, idag också. Ja. Är ni med? Ja. Den helige ande här inne. Han vill tala till dig. Och han vill leda dig. Och han vill mana dig. Att följa honom. Att följa Jesus. Och om det är inom ramarna för den här boken, då är det ganska säkert att våga testa. Våga gå och se om det bär och om det håller. Amen. Amen. Nu ska jag vilja att vi bad lite grann. Och jag vill bara uppmuntra dig där du sitter att öppna ditt hjärta för Jesus. Öppna ditt hjärta för hans ande, för den heliga ande. För han är här just nu. Han är här just nu. Och han vill röra vid dig. Han vill sträcka ut sin hand till dig. Han vill röra vid ditt hjärta. Han vill omsluta dig med det här medlidandet, den här kärleken som jag har pratat om. Men han är en gentleman också, Gud. Det är inte så att han kommer tvinga. Gud är inte någon terrorist. Om det finns någon terrorist i Gud, liksom andligt sett, då är det snarare djävulen. Han försöker sparka in dörrar och bryta upp lås och komma in överallt i våra liv där han kan för att försöka förstöra och stjäla. Sån är djävulen. Men Gud är inte sån. Gud tänker aldrig sparka in någon dörr i ditt liv. Utan han står och väntar på att få bli inbjuden. Och om det är så att du upplever att han knackar på hjärtat nu, eller du upplever att han faktiskt håller på att röra vid något område i ditt liv där du behöver liksom släppa taget, överlåta det till Gud, så gör det. Jag vill bara uppmana dig. Du ska absolut inte göra det för min skull, men gör det för din egen skull. Att Jesus ska få ta det där. Och om du kommer hit och känner att du bär på en massa bördor och saker är tunga och jobbiga, men bara blunda och så tänker du att Jesus står alldeles framför dig. Och så tar du de här bördorna i händerna och bara lämnar över det till honom.
För Jesus är här just nu. Han är här just nu. Bara uppleva att jag ska säga det så att du förstår det. Han är här just nu på riktigt. Inte bara, det är inte på låtsas. Han är här på riktigt. Och om du menar allvar, om du är ärlig och du tar all den här skiten, om det är synder och destruktiva beteenden, eller om det är saker du skäms för och ångrar att de varit ogjorda, eller om det är bitterhet mot andra människor, eller om det är bördor som du bär på som har blivit pålagda dig av någon annan människa eller av livets omständighet, bara ta det här nu. Och så bara säger Jesus, ta det här. Jag vill bli fri. Jag vill bli fri. Du har kallat mig, Jesus, till frihet. Och jag vill bli fri. Jag vill vara fri att älska dig. Jag vill vara fri att följa dig. Jag vill vara fri att leva i din vilja. För det är den enda sanna friheten. Du kommer inte hitta frihet i någonting annat. Du kommer inte hitta frihet i synd. Du kommer inte hitta frihet i relationer. Du kommer inte hitta frihet i droger. Du kommer inte hitta frihet i pengar och makt och berömmelse. Du kommer inte hitta frihet bara om, ja, men om det och det och det löser sig i mitt liv, då blir allt bra. Men snälla någon, gå inte på det igen. Jag har säkert tänkt så många gånger förut, ja, men om bara det löser sig, då blir allt bra. Men det, för så funkar det inte. Lämna det till Jesus. Han kan fixa det. Så Herre, vi bara tackar dig nu att vi får stilla oss inför dig. Tack för att du är här. Tack för att du är här just nu, Jesus, med din ande. Och jag hoppas att du har talat till människor här inne. Genom mig. Och jag ber att du ska tala just nu. I varje hjärta. Jag ber att du ska knacka på dörrar som inte riktigt är öppnade än. Hjärtan som inte riktigt har öppnat sig för dig än, som inte, man, du kanske inte, nu säger, talar jag inte till Jesus här, men du kanske inte vågar öppna ditt hjärta för Jesus, för du har blivit besviken så många gånger tidigare. Människor som har sårat dig, människor som har gjort dig illa, och du känner så här, men jag vågar inte riktigt öppna mitt hjärta någon tillgång. Men då vill jag bara säga det, Jesus är inte som de där andra. Jesus är inte som de andra. Jesus är fullständigt god. Och han är mild och kärleksfull och han kommer aldrig svika dig. Han kommer aldrig bedra dig. Han kommer aldrig någonsin göra dig illa. Våga öppna ditt hjärta för honom just nu. Så jag bara ber, Herre, att du ska röra vid varje hjärta. Rör vid varje hjärta, Herre. I Jesu namn. Jag ber att den som slår ifrån sig nu för att man inte känns lite nära, jag bara ber att du bryter ner det där försvaret nu, Herre. Allt det där som reser sig upp emot dig, Herre. Bara bryt ner det. Distraktioner och tankar som kommer. Jag bara står emot varje tanke som inte är ifrån dig just nu, Herre. Jag står emot varje demon, varje andemakt som vill störa eller distrahera oss. I Jesu namn så bara står jag emot det, Herre. Kom, Herre, med din kärlek. Kom, Herre, med din kraft och med din nåd. Och upprätta trasiga hjärtan. Omslut människor med ditt medlidande, med din kärlek, Herre. I Jesu Kristi Nazarens namn. Bara omslut med din kärlek, med ditt medlidande, Herre. Vi prisar och lovar dig, Herre. Vi prisar och lovar ditt heliga namn för att du är den du är. Ära vare ditt heliga namn. Ära vare ditt heliga namn. Jesus, vi prisar dig. Jesus, vi prisar dig. Jag skulle vilja att alla bara blundar, de flesta gör det redan, men jag skulle bara vilja att ni gör det. Och så sen vill jag fråga om det är någon som upplever att, men jag vill lämna över någonting till Jesus nu.
Kanske är dig själv du vill överlämna till. Och då ska jag be att du bara lyfter upp ena handen så här. Jag vill inte vara högt eller något sånt, men bara inför Gud och mig. Om du känner att jag har saker jag behöver lämna över till Jesus. Så det är ingen annan som tittar än jag här nu. Så är du välkommen. Ja, Gud vill se ner där. Är det någon mer som du upplever att jag vill lämna över någonting till Jesus just nu? Ja, Gud vill signa dig. Här då ber jag att du bara kommer och lyfter av bördor. Står emot varje and av depression och ångest också just nu. I Jesu namn faller depression och ångest att lämna. I Jesu Kristi Nazarens namn. I Jesu Kristi Nazarens namn. Bara gå. Gå härifrån just nu. I Jesu namn. Jag förlöser frihet i den heliga ande. Frihet över varje person här inne just nu. I Jesu namn. Jesu namn. I Jesu namn. Bara fortsätt att vara i bön nu ett tag. Så bara vara öppen för vad Jesus vill säga och göra i ditt liv.